15 i triangel ABC nedan är sidan DE. Så den här sidan. DE är parallell med sidan BC. Så det är topptriangelsatsen eller transversalsatsen kan vi använda. Eller likformighet. De är likformiga på grund av de har samma där. Och om det är parallell, det betyder att de här C och E är lika. Och E, B och D är lika också. Så de är likformiga. Okay. Likformighet kan ni använda. Vad säger den? Den stora triangel har vi den stora. Har vi 10 där. Om vi kallar den för X då, EC. Så har vi 15,6 plus X. Och den lilla triangel har vi 6 och 15,6. Kan ni använda det? Likformighet eller topptriangelsatsen. Okej? Okay. Då har vi 15,6 är där med X. Du är där med 10. Är lika med. Nej. Förlåt. 15,6 är där med X. Du är där med 15,6 ska det vara. Och nu blir det tjockare igen. Någonting som inte stämmer. Och sen har vi 10 dividerat med 6. Om vi multiplicerar både led med 15,6. 15,6. Så den här blir 1. Så har vi, om jag fortsätter här. Ah, nej, 15,6. Och där med x är lika med. 156 dividerat med 6. 156. Dividerar med 6. Och sen har vi, subtraherar vi båda led med 15,6. Så har vi x är lika med, den här är 0. 15,6 har vi 12, så har vi 2. Sen har vi 36 där då. 26 minus 15,6. Då har vi x är lika med 26 minus 15,6. 15,6. Så har vi 10,4. 10,4. Centimeter är det. Så den här är 10,4. Vill ni använda transversalsatsen så kan ni bara använda så här. X dividerat med 15,6 är lika med 4,0 dividerat med 6,0. Så har vi X multiplicerar vi båda led med 15,6. Så har vi 4,0 multiplicerar med 15,6 dividerat med ja, vad blir det? 6,0. Så att 2,6 gånger 4, hoppas jag. 15,6 dividerat med 6 är 2,6. Multiplicerar med 4 är det 2,4. Så 10,4, förlåt. 10,4 centimeter. Så fick vi likadant. Så ni får bestämma vad ni vill använda.